Ja, här har vi den lilla rackaren. De var inte särskilt snälla mot honom, de andra katterna i kullen. Ja, just det. Han saknar ju något. Han har ingen svans. Vad ska han heta då? Pelle. Nu kommer filmen om Pelle Svanslös. En snäll katt utan svans. Men vågar man vara snäll när man möter andra som inte är så snälla? Vad är det du håller på med? Jag är bara snäll mot Pelle. Han! En svanslös! En svanslös succé! Kom, nu ska du få se Uppsala. Det här är vår stad. Våran stad. Tillsammans här i vår stad. Här i vår stad. Här kan vi ha det bra. Tillsammans du och jag. Här i den stora världen. Följ med på Pelles äventyr där han får träffa elake Mons. Det är sant och det säger jag till dig. Vad säger inte nej till mig. Bill och Bull. Och Maja Grädnos. Pelle Svanslös, en film om katter. Biopremiär den 17 januari.